vara från Televerket detta. Ni har inte betalt er tv-licens. Nej, jag har ingen tv, tror du. Har ni ingen tv? Nej. Det är väldigt ovanligt. Jaså? Nästan alla har tv. Jaha. Men inte ni alltså? Nej. Är det säkert? Ja, det är klart. Att ni inte har någon tv. Jag har inte antenn en gång. Nästan alla har tv. Ja, men jag har ingen tv, tror du. Får jag komma in och titta? Tror ni jag ljuger? Ja, alltså rent statistiskt så är det på det viset att ni har tv. Ja, men jag har ingen tv, har jag ju sagt. Får jag komma in och titta? Jag har ingen tv, säger jag ju. Om jag inte får komma in och titta så verkar det ju som om ni har tv i alla fall. Jag vill inte ha främmande människor snokande i mitt hem. Jag gör bara mitt jobb. Det vore mycket enklare för mig om ni hade tv. Ja, men nu har inte jag det. Får jag komma in och titta? Nej, då har ni tv alltså. Nej, jag har ingen tv. Varför får jag inte komma in och titta då? Vad ska ni titta på? TVn förstås! Ja, men jag har ju ingen tv! Jag vill väldigt gärna se det! Ni kan väl inte se någonting som inte finns? Ni kanske har gömt den i ett skåp? Ni anar inte vad folk hittar på för att komma under flera avgifter. De gör vad som helst! Skickar iväg den till okända släktingar i Dalsland! Målar om den och bär in den i badrummet så att den ser ut som en tvål! Jag har den på vinden och lägger presenningar och gamla tobakskartonger ovanpå! Jag har inte hittat den! Skickar iväg den på posten utan adress som inte får ut den när jag kommer att hämta den! Jag har varit med om allt, allt, allt! Är den för kort? Televerkets tjänstekavaj. Och det vill jag bara säga. Att hade ni bara betalt det licensen hade varit lagom. Hör på här nu. Jag har ingen tv. Så det är så. Får jag ställa en väldigt enkel fråga till er? Lennart Svan. Säger det er någonting? Ja, det är väl han som är på tv ibland. Då har ni tv alltså! Men jag har ingen tv! Var har ni sett Lennart Svan då? Han finns ju bara på tv! Min syster har tv! Så ni sitter och snyltittar på tv hos sin syster? Hon har berättat om honom! Men han rör sig där inne så rörliga bilder, vad är det för någonting? Det är akvariet! Ach, har ni akvarium och inte tv? Människa, vad är det med er? Bryr inte om det. Och förresten. Vad gör Carl Uno Sjöblom i ert akvarium? Det är inte Carl Uno Sjöblom, det är en brax. Har ni brax i akvariet? Är ni inte riktigt klok? Men var ska jag annars ha den? I torktumlaren. Nu tar vi det väldigt lugnt här! Man står inte och driver! Vad är det? Ha ha ha!
frågan om här? Jag trodde det var hemglass. Men det var bara pinnen kvar. Ni ska inte göra så här mot mig. Det är väldigt synd om mig. Ja, jag ser det. Ingen roligt jobb jag har alls. Jag ser tv-apparater överallt, var jag kommer, var jag går, var jag sitter, var jag står. Kan inte ni gå nu? Jo, jag ska gå. Ursäkta, jag stört så fruktansvärt. Hej! Är du som har beställt den här, eller? Ja, det stämmer det. Ja, var ska jag ställa den då? I vardagsrummet till vänster där inne. Till vänster. Nytt barskåp. Vad snyggt det var. Skaff dem. Allra först fanns det bara en sol och en jättestor himmel och vatten och luft och en liten bit land. Ja, en liten bit land där det började växa små buskar och träd upp ur jorden med grenar och blad som var gröna och blommor i alla de färger slog ut efter hand. Jorden blev av gräset. Så kom djuren som åt ut av gräset och bladen och växterna, ja som jag sa. Djuren som åt, alltså åt och fann näring och föda ur gräset och bladen och växterna. Sedan kom djur som var större och åt andra djur. Andra djur. Och först sedan kom människan som var den största. Hon åt utav allt som hon såg och hon krävde att allt som var skapat var hennes och tillhörde henne och hennes kultur. Överallt, överallt kom det människor i norr och i söder, i öster, i väster, i Afrika, Asien, Grönland och Partille, Tchad och Wisconsin och Düsseldorf och Mongoliet, Zimbabwe, Roskilde, Hawaii och Vladivostok. Och i Sumatras djungler, i källan hos grannen, i skogen, i öknen, i bergen, i dalen, i bussen, i hissen, i bilen, i vägen, på posten, i fruktansvärd flock. Sokrates, Hannibal, Caesar, Kleopatra, Moses och Buddha och Bach. Det var Bach. Det var Sundberg och Kvarnström och Arnen med örat och Lillen och Sturen och Padone och Johnny Skynka och Räven och Gunnar med haka och Ägget och Näsa och Pluto och Kniven och Skjorta och Frasse och Körden och Limpa och Britt-Marie Falk. Ja, men först alltså fanns bara solen och himlen och vatten och luft och en liten bit land. Ja, en liten bit land där det började växa. Och sedan kom djuren och djur som var större. Och sedan kom människan. Och sen kom jag! Ja, så gick det alltså till. Människor poppade som små vidbrända popcorn upp ur den här jordskorpan och fyllde den snart med sin kryllande kreativitet. Hyddor byggdes, kläder syddes, mat åts, revyer skrevs, publik kom, skrattade, hade kul. För redan tidigt i tidernas tidiga morgon så märkte man ju denna människans otroliga lust att ha roligt. Ja, det var ju därför stenåldersmänniskorna slog varandra i huvudet med klubbor. Sånt tycker ju många är hemskt kul än idag. Och överallt hittar man bevis för denna människans obändiga lust att förlusta sig. Man kan bara se här borta på denna tjocka, feta gavel som skjuter upp ur myllan här som ett kanadensiskt redwoodträd och bär upp denna teater. Ett människor kan komma kväll efter kväll, sitta ner en stund, ha lite kul förhoppningsvis. Ja, man kan få ännu bättre bevis för detta om man går ner för den här lilla käcka fina trappan här. Och sen går man på den här röda mattan och svänger smidigt runt hörnet och går ut genom dörren här borta. Vad hittar man då? Jo, då störtar en imponerande syn emot en. Ett grått
skimrande Odenplan där ivriga, parfymerade människor centrifugeras ut i nöjesvärldens alla upptänkliga analer. De packas ihop i trånga lokaler, parar ihop sig på svettiga dansgolv för att vakna mellan lakan de aldrig sett maken till. De spiller grogg, de fastnar i pizza, klottrar på toalettväggar. Jesus är död, Gunde Svan lever. Alltså, vad hittar vi inte på för att ha lite roligt en stund? Va? Överallt så drar denna kraft som en tromb över det här jordklotet. Och man frågar sig, var kommer denna kraft ifrån? Varför är vi inte lyckliga hela tiden? Du ser ju väldigt lycklig ut. Vad är med fan på det från Växjö? Det var fel. Ja. Ja, det är alldeles många som kommer därifrån redan. Men vi kan överens i alla fall, du och jag och alla andra också kanske, om att det har inte blivit riktigt så kul som det kunde varit på det här klotet. Det har kanske gått fel någonstans på vägen, och man skulle kanske låta Gud, eller vår Herre som han också kallas i intimare sammanhang, han skulle få en ny chans. Han skulle få göra om allt sammans från början igen och skära ett litet fint snitt här i jordskorpan och sedan försiktigt lyfta fram en ny, gnistrande, grön, härlig Edens lustgård. Ett nytt, varmt, skönt paradis där han då kan placera sin egen speciellt utvalde favorit Adam och låta hela skapelsen få börja om igen från början utan några som helst störande misstag. Hoppas er jord blir en god jord. Godnatt jord. Det här är David Attenborough, Stockholm, världen rymden. Kolla. Här är det ju. Edens lustgård. Jag ser skapligt ut. Paradiset kallar han det. Haja, det folla duga. Tänk att han valde mig som Adam. Ja, men det fanns ju många andra att välja på. Tänk på gubbarna där hemma. Var ju både Åke och Bölja, Willys Misken och Paddolle. Ulen och drulen och skäpa, det är goda gubbar allihop. Vad valde mig som Adam? Urfadern. Det kallar jag förtroende. Det är när jag är lite stolt. Jag hävade det ju varmt och gött. Grönt och fint. Här kommer jag att trivas, det känner jag. Sen har jag ju lovat mig god fjäll också. Undrar vem det blir. Det blir nog ingen jag känner, men jag skulle vilja ha en sån som träffar parken i Djupsås förra lördagen. Var ju med eller? Ja, det var ju grannet hur jag ska träffa där. En riktig puma var det. Sen skulle jag vilja ha, det vore inte tråkigt. Vad var det här så hette nu? Ebba. Nej, det är Kurskösken. Eva var det. Där har vi Adam och Eva. Det känner jag igen. Ja, det är något schampo jag har haft. Det är lika bra att göra ordningar ifall de kommer snart. Då ska vi se var vi ska sätta någonstans. Och får han sätta in till mig här, ska vi se. Det blir bra det. Nej, inte för nära i början. Jag får inte bli för intim, vet du. Så där ja, det blir alldeles utmärkt. Det är precis som på Mallorca. Tjenare! Jag heter Adam. Vem är du?
Evert. Evert. Ja. Har det blivit fel någonstans eller? Nej. Det är klart det har blivit fel. Det är ju Edens lustgård, paradiset. Det ska inte vara någon som heter Evert här. Jo. Det ska han inte. Jo. Du. Var är Eva någonstans? Det är jag. Är det du? Ja. Är du sån eller? Nej, nej, nej. Men jag är här istället för Eva. Evert? Ja, vad är det? Ja, det kan jag fråga sig. Adam och Evert. Ja, han tyckte det. Gud alltså. Att vi behandlade tjejerna så illa förra gången, så nu får vi klara oss utan dem. Jag ska tala om en sak för dig, att det finns inte ett fruntimmer som har klagat på mig förut. Det ska du ha väldigt klart för dig. Här var det härliga och saftiga äpplen. Två för en femma. Jag var där från annan land, kallas ormen, säljer äpplen. Äpplen? Det känner jag igen. Det var något med äpplen, var det inte det? Jo, vi får inte äta dem. Jo, men det skulle hända något om man åt äpplen, var det inte så, Evert? Synden och lusten griper tag i våra kroppar. Men det är då det hände. Toppen. Stadshotellet öppnas, grogg och ballett. Det är ormen i ett äpple omedelbart. Nej, nej, nej. Vi får inte äta några äpplen. Flytta på det, Evert, och sätt dig ner. Ge mig två äpplen, ormen. Två äpplen, ja. Vad var det han kostade, sa du? Det var två för en femma idag, ja. Jaha, du. Vad gör du? Det ska du med. Ingår i service jag har. Ja, här har du. Stutsa. Ta ett äpple, Evert, så du blir som folk. Det är nu det börjar, Evert. Känner du något? Ja, det är lite surt. Ja, du lät det klok i huvudet. Snoken, kom hit! Vad är detta för äpplen du säljer, va? Ja, vadå? Det är prima kvalitet. Red Delicious Argentina. Ja, men det händer ju ingenting. Det är ju ren bluff. Jag ser att vi får det där. Vad då händer? Vad är det som ska hända? Det är ju bara äpplen. Det ska hända massor med saker. Har du inte sett Bibeln? Vadå sett? Det är en film med Carlton Heston. Har du inte sett den? Det är en dum hedning. Ni var dumma mot mig för jag var från annan land. Ja, ja, men det har inte med det att göra. Ta äpplena och ge dig å innan du ömsar. Ingen har klagat på mina äpplen förut. Jag har fått medalj. Mina äpplen har fått diplom. Och förresten så har det hänt någonting, ska jag berätta? Ja, vadå?
Det är en man i Skara med stora tänder som har köpt hela paradiset ska göra sommarland av det. Detta är inte roligt, Evert. Jag tycker det är småtrevligt. Ja, du kommer att sätta dig tills du väsnar. Vi måste ju ha pumer. Jag tycker det går bra ändå. Ja, du är väl inte klok. Vi kan inte leva utan pumer, fattar du, va? Jo, det kan vi. Jaha, nu kommer mulleskolan också! Varje kön föröka sig. Hur ska vi kunna föröka oss, har du tänkt dig? Ja, det kan du fundera på. Vi får väl adoptera. Adoptera? Ja. Vill du se dem? Vad säger du? Är det redan klart? Ja, det är det. Kain och Abel. Jag hekar länge, människa stanna. Du får ju sällskap på arken.
Ska du till parken? Vi är toppen! Evert, du stannar kvar här. Ta hand om ungarna. Ni kan dansa ballongdans eller något. Jag låg här bak och solade mig och så råkade jag höra vad ni pratade om här förut. Och jag undrar om inte ni har missuppfattat lite det här med tjejer och... Fast! Räck med dig! Åk med tunnelbana! Det ska inte vara några kvinnor här. Vem har sagt det? Det har Gud sagt. Det bestämmer väl inte han. En ny teori, så smyger jag rakt in i er komedi. Ni tycks tro att man inte blir till och inte blir skapad om Gud inte vill. Vet ni då ingenting om evolutionen, vetenskapens metod? Den som börjar med konstig rök via en konstig krök leder till mig, varsågod. För sätt. I skapelsefrågor har Gud ensam rätt. Du tror fel om du tror att man kan få skapa sig själv utan att fråga han. Vet ni då inte någonting om Charles Darwin? Vetenskapens profet. Han som sa du var släkt med allt om Överskim, han så galt. Kanske var förordningen sket. Från början var vi alla gaser. Bara är en soppa av fläsk och kött. Ja, med köttet är uppbyggda muskler och fibrer och senor och blod som är rött. Ja, du är lagom rolig som får det att låta som är gjort som en stor fabrik. Ja, faktiskt så finns det prognoser på det, så tanken är sannolikt. Nå, så duktig man kan vara, men svarar istället för en människa egentligen är. En människa är uppbyggd på ett skelett som består av 200 ben. Det finns halskoter, bröstkoter, ländkoter, korskoter, svanskoter, snöskoter. Smältning är unik när maten passerar förbi. Det börjar med magsäcken till tolvfingertarmen till tunntarmen till tjockare tarmen till blindtarmen till... Ja, ni vet. Vadå? Jag skiter i. Tänk er istället en del med byxor och nisbjörn och skjorta och slips. Trä på blom och kasiner på äggen, då ser ni likhet och vips. Ja, kanske vi börjar förstå er, säger att vi alla gör kött och blod. Att det börjar växa en gång i en mustad och spelar sig på syd till nord. Ja, där har ni svaret på allt som ni frågar. Jesus som kanske har rätt. En människa är alltså bara ett djur som är klätt. Från början var vi alla gaser som bara svalt till och så blev det en apa. Från början var vi alla gaser, men vem var den första som gaserna skapade? Det gjorde Gud såklart. Ja, det är uppenbart. Då har vi enat som samma ja, ja. Att från början var vi alla gaser som kommit från Gud.
unge prins Hamlet i huvudets kola. Människor är bara ytliga kött. Jag däremot, jag har tankar så snåla. Du har det bra du, du som har dött. Jag däremot, står till knäna i frågor. Vara och inte och vara och hur. Vem är min fader och vem är min svågor? Hur ser man skillnad på tall och på fur? Vem har gjort texten till Kalle på Spång? Hur många sockerkakor går i ett ägg? Dessa frågor som håller mig fången. Du har det bra du, som blev slängd i en vägg. Hejsan, prins Hamlet, hur mår du? Och titta Ophelia, skön som en trapp. Jo tack, det knallar och går du. Men jag har inte fått sova i natt. Stackars min prins, och han grubblar. Alltid förvirrad varenda minut. Själv är jag glas och bubblar. Och se på honom, så glad han ser ut. Nej, men sluta Ophelia, sluta med svamlet. Här står jag kvalfylld som ko utan häst. Ja, jag är lycklig min käre prins Hamlet. Snart jag fri från mitt liv fyllt av pest. Fri från det kaos som du skapar när du far runt här och gapar. Det ska jag snart slippa höra. Vad ska du göra? Jo, käre prins, kan du tänka dig? Jag ska till floden och dränka mig. Livets regler är skeva. Jag måste fortsätta leva. Jaså, prins Hamlet? Din tråkiga knodd. Följd av ångest, äckel och galla. Usch! Farbror kung! Botten är nådd! Du! Är du den som är dummast av alla? Din gallimatias. Du spyttas ju så det klias. Tröttsamme tråkig Hamlet, lägg av och lägg tillbaks den där i sin grav. Ah, sen du blev kung här har stämningen skiftat. Skål dumme Hamlet, din svettiga fjärt. Är jag förgiftad? Så här bara tvärt. Det var giftigt det vinet du drack. Åh himmelska makter. Gudskelov tack. Slipper jag den där cirkusstupid. Går jag runt hörnet och ut ur vår tid. Ja men vinet var mitt. Din förbannade knöl. Du har ju sagt att
att vi helst vill ha öl. Åh, kära hustru, så härligt det känns. Fri från prins Hamlet och hans existens. Fri från allt detta svårmod och stim. Slippa gå runt här och prata på rim. Fri från allt detta lösa drägg. Hur många sockerkakor åt Gunder Hägg? Åh, du ditt själviska svin! Ta mitt förgiftade vin! Hur ska nu jag kunna dö, har du tänkt dig? Gör som Ophelia gjorde och dränk dig! Fri från all den sorgliga skylt. Hej då, nu går jag och tar ner min skylt. Nej, jag sticker till nästa krog. Oj, jag hann inte, jag dog. Och denna egofixerade gris. Jag måste också få dö på något vis. Ja, men säg någonting, Hamlet. Om ångest och hat. Kanske jag dör av ditt tråkiga prat. Jag går ner i spagat! Det är något halt under min fot. Det är tur att grenen tar emot. Samlet min son, blott av tristess, nu jag faller ifrån. Jag måste upp ur den här spagaten, så jag inte krossar den lilla apparaten. Varför får alla dö utom jag? Är kanske detta min olycksdag? Jag heter Laertes, Ophelias bror. Hämnden jag bär på är gruvlig och stor. Hamlet, din mört. Nu förklarar du dig. Här dödas alla. Men vem dödar mig? Lugn, lilla Laertes. Och dämpa dig nu. Först är det jag som ska dö, inte du. Hittar du något i snoken? Så där står det i instruktionsboken. Då ska jag inte bråka. Men här är ju en kråka. Använd nu svärdet du har. Så som du lärt av din far. Det har jag gjort per korrespondens. Skynda dig nu med floretten. Jag måste gå på toaletten. Jaså? Det kan man inte tro när man tvingas se dig. Du verkar ha toaletten med dig. Nojan, det var ju din i dojan!
dö. Äntligen slipper jag denna miljö. Full av intriger, elände och mod. Full av besvärliga, krångliga ord. Lyckliga jag som får vila och ro. Hej med dig, Hamlet. Nu dör jag. Koko. Den som har frågor med konstiga svar, den lämnas ensam bland dödskallar kvar. Stackars prins Hamlet som inte fick dö. Nu får jag leva istället. Adjö. Här får jag springa som en vilsen hund. Jag tror jag går och bovlar en stund. Tiden går så fort, Hamlet är väck. Tiden går så fort, tiden är fräck. Vi har kommit långt, utvecklats bra. Vi har kommit långt, alla i lång. Vi har hyllat valfriheten. Alla ska få välja fritt. Inte tvingas in i smeten utan att få säga sitt. Var och en är fri, det har vi sagt. Ingen ska få bli styrd av någon makt. Alla väljer sitt och väljer in. Alla väljer fritt. Ja, så är det nu. Så är vi alla rosa. Som get, där finns ingen skymt av vad frihet. Samma färg på all, har de ju där. Samma färg på all, ingen är skär. Vill man ha det originella, finns det inte någonstans. Där får alla gå och drälla, helt i samma färg i alls. Är det inte tur att vi är kvitt som dum censur. Vi väljer fritt, vem vill vara lik varje person. Alla vill ha rik variation. Som är vi alla rosa. Alla utan undantag. Ja, nu är vi alla rosa. För det är så inne idag. Därför är vi alla rosa. Stor, inte stark och svag. Det verkar som vi har samma smak precis. Och inte styrs på något vis. Så är vi alla rosa. Alla utan undantag. Och lev och variation. För att det färg på varje person. Så har vi gjort i råd. Jag skulle vilja ha en polotröja i banlån. I banlån? Ja, en bärs. En bärs? Ja. Är du verkligen säker på att du vill ha det? Ja. Kan du vänta ett ögonblick? Perry! Ja! Kom! Vad är det? Lyssna på detta, lyssna här. Förlåt, vad var det du sa att du ville ha? En polotröja. I banlån. Har vi det? Nej! Du ska inte kolla på lagret för säkerhets skull. Det är nog ingen idé. Vi kanske har någon i skylten. Knappast. Har vi någon överhuvudtaget? Nej!
Ni har alltså inga banlonpolos? Nej, vi har inga banlonpolos. Är de slut? Ja, fruktansvärt. När får ni hem nya? Ja, jag vet inte. Men du har väl beställt Perry? Jajamensan. Men de var slut överallt. Är de så populära? Ni kan inte ta hem en åt mig. Nej, jag är ledsen, det går nog inte. Ja, det var inget annat då. Jo, då skulle jag vilja se på ett par terrylenbyxor. Terrylenbyxor? Ja, helst med sydda pressveck om ni har. Jag ska ha dem när jag går bort. Jag orkar inte med honom. Snart frågar han efter en klubbläser utan slag. Nej, det har jag redan en. Jag är ledsen, vi kan nog inte hjälpa dig. Ja, men. Varför annonserar ni så här då? Va? Vad har vi gjort? Det senaste från USA. Banlonpolos och terrylenbyxor. Butik Tip Top. Ja, men det här är ju butik Flip Flop. Flip Flop. Jaha. Då har jag gått fel. Jag skulle till Tip Top. Affären som alltid är först med det allra senaste. Har det blivit inne med banlonpolos nu, Perry? Perry? Heter han Perry? Hej! Hej. Hur går det? Jo, det går bra. Vad ska det bli här? Det är underhållsarbete bara. Ska jag spränga eller? Nej. Det gjorde de där jag bodde förut. Ja. Hela kvarteret försvann. Vad äter du för något? En ostmacka. Det är gröna, är det paprika eller? Ja, det är paprika.
Jag kan inte äta paprika. Jag rapar surt då. Jag har fullt med gas i tarmen. Jag har fått ärva det av min kusin. Han fick operera bort sin. Han var som en bläckfisk när han fick ut det. Känner du bra på detta eller? Det varierar. Det gör det. Du, vilken fackförening är du med i? PTK eller ABF? ABF? Ja, jag tänkte det. Hörde du på Tellemar i morse? Nej. Det var helvete vilka svåra frågor han hade. Jag kunde inte nön. Du vet, förra veckan kunde jag en. Två veckor var svaret. En båt kör med en hastighet av 4 knop mot en brygga. 1 meter från brygga sakta båten ner till 3 knop. Hur lång tid tar det att laga brygga? Kunde du den? Jag slog upp ett. Jag tar 14 där. Jag gör det faktiskt. Snälla, kan inte jag få äta... Va? Vad sa du? Kan inte jag få äta min lunch i fred? Va? Åh, förlåt. Jag var inte meningen att störa allt. Nej. Men jag har inte pratat med någon på 3 år sedan katten dog. Och du såg ju väldigt trevlig ut och så satt er ensam åt. Jag trodde du ville ha lite sällskap. Men jag kan ju ställa mig här borta så stör jag inte, va? Stör jag? Nej, men ta det inte så. Det är klart du kan stå här. Jag menar inte så. Nej, nej, jag förstår precis vad du menar. Det är väldigt många som har svårt för mig. Du, jag kan ställa mig här borta. Här kan jag stå, ser du. Då kan du äta i lugn och ro. Och ifall det kommer någon så kan jag be att han går på den här sidan så inte det knastrar i asfalten när du sitter och äter. Nej, men du. Jag kom hit så delar vi den här sista mackan. Man kan ju inte äta paprika, alltså. När man sitter så här på ett café med en liten fet dragspelare bredvid sig, då faller visor in i huvudet hela tiden. Visor som passar så bra till det som passerar. Och jag tänker särskilt på en som är gjord av han Jacques Brels bror.
källbränd. Madrid ligger en flicka på glid, tittar på mannen bredvid. Under en filt i Madrid, bakom ett berg i Genève, där får en moder ett brev från hennes dotter på glid. Under en filt i Madrid, framför en stolpe i Bonn, sitter det nu inte någon, endast en tom lagaron. Framför en stolpe i Bonn, men där i vindarnas drev fladdrar ett brev från Genève, postat någon gång i Bretagne, doftande billig champagne. På en bordell i Borås smörjer en herre sitt trås, bakom ett skjul i Tashkent, där står ett fönster på glänt. Någon har kastat ett skal genom en jak i Nepal. Ingenting är som det skall, solen är blott en marschall. Och själv är jag blott en kostym, mamma är bara parfym. Pappa förspiller sin tid under en filt i Madrid, under ett lakan i Prag. Son Husken-Britt. Han gör sina läxor. Ja, men vi ska spela tennis. Vi spelar alltid tennis varje tiden. Det känner han ju till. Ja, men han har en väldigt svår skrivning imorgon. Göran! Kom hit! Ja, men lugna ner dig lite, Lennart. Ja, men han ska inte smita från tennisen på det här viset. Ja, han tycker ju bara att det är viktigt med skolan, vet du. Han vill skaffa sig en ordentlig och fin utbildning så han blir något. Han ska bli tennisproffs. Han behöver för fan ingen utbildning. Vet du vad de tjänar de här? Järryd. Och Villander, Edberg, Nyström, Gunnarsson och Pettersson och Sundström och jag, allt vad de heter. Miljoner tjänar de. De behöver ingen utbildning. De spelar tennis, gummit. Det nya ny, alla spelar tennis. De läser inte, de har ingen utbildning. Vad hade Björn Borg varit med utbildning? Va? Ja, men... Ny vd i Fermenta. Titta på mig bara.
Min son ska inte gå samma väg som jag och sluta som taskgeneraldirektör med 40-500 000 om året. Tänk om jag hade fått spela tennis istället. Då hade vi bott i Monaco, Nygenbritt. Monte Carlo, kasinot, Rivieran. Och jag hade varit ihop med en 17-åring från Åmål. Och jag hade fått ett underhåll på flera miljoner. Vad säger du? Jag var synd att vi inte fick spela tennis. Jag säger ju det. Det var ju det jag sa. Göran! Vad håller han på med? Men snälla Lennart, han vill ju inte. Nej! Han förstår sitt eget bästa. Ja, det är han visst det. Han är intelligent ju. Han har högsta betyg i alla ämnen. Vad har han i tennis? Tennis finns väl inte på skolschemat? Nej, just det. Tennis finns inte. Men slöjd har de. Vad slöjd? Det är hårresande. Det är 1986 nu, Gunnbryt, och han släpar fortfarande en sån här fåniga frösticker och skärbrädor och pingviner i trä och allt vad det är. Sånt ska göras i Hongkong. Det ska inte våra barn hålla på med i skolan, inte. Som några andra jävla döderhultare. Göran! Vad håller han på med? Ja, han har en väldigt svår skrivning imorgon. I latin. Latin? Vad är det frågan om? Ska han bli munk? Han är bara väldigt intresserad av språk. Jag säger bara en sak, Gunnbritt. Volley i Taibriaikoi. Det är de enda språkkunskaper som han behöver. Ja, men snälla Lennart, han har ingen talang för tennis. Det har han visst. Han har ett rock. Nej, nu går jag och hämtar honom. Nej, det får du inte. Det får jag väl. Ja. Det är klart att du får, ja. Ja, det vet jag väl att jag får. Nej, Lennart. Ja. Han är inte där. Är han inte där? Var är han? På stan. På stan? Det driver han kring på stan? Nej. Men vad gör han på stan? Nej, han provar bara ut en frack. En frack? Ja, det skulle bli en överraskning alltihopa egentligen, men... Ja, du förstår att han har ju forskat lite på lediga stunder. Ja. Och nu har han gått och fått Nobelpriset i kemi. Vad säger du? Det var det grövsta mitt framför näsan på mig. Gör man så mot sin far? Nej, men är du inte stolt över honom, Lennart? Nej. Men Lennart, han är ju den yngste Nobelpristagaren genom tiderna. Björn Borg var 15 när han vann sin första Davis Cup-match. Lennart, han trodde nog att du skulle bli glad. Nobelpriset är ju bara skit. Sånt tjänar Mats Wilander på ett dubbelfel.
så går vi. Vart då? Jag är inne i sängkammaren. Nej, inte en gång till. Jo, nu ska det bli ett tennisproff! Vi har fått Nobelpris. Alla vi har fått Nobelpris. Så ni ser vi framför er fyra stilens mille. Ja, vi har fått Nobelpris. Som geni och vår expertvis kommer vi fyra att förbi fyra snillen igen. All framtid och samtidigt. Ja, vi är experter. God kväll, god afton. Vi har träffat kungen. Alla vi har träffat kungen. Han är fin vi mot skämmen och mot snillen. Kungen. Och nu ska vi till TV. Tänk att ska vi till TV. Vi ska till spel. Hör du mig, Gösta? Det är din hjärna som vill prata med dig, Gösta. Din hjärna. Har du glömt att du har en hjärna, Gösta? Hallå? Gösta?
Jag sitter inne i huvudet på dig. Det är jag som hjälper dig att tänka, Gösta. Hallå? Gösta? Hej, det är hopplöst. Han pratar inte med mig längre. Han har glömt bort mig. Han har inte pratat med mig sedan 1985 och det är 15 år sedan nu. Han behöver inte mig längre. Han behöver inte tänka själv. Allt är ju redan uttänkt. Förr i tiden, då var han och jag kompisar. Han frågade mig om allt. 1 + 1 = 2. Det var jag som kom på det, Gösta. Hur man sätter ihop en byrå från Ikea. Det hade han aldrig klarat utan mig. Hur man får in backen på en Saab 96. Det tog ett halvår att lura ut. Och sen kom vi ur garaget. Gösta, hör du mig? Nej, han pratar inte med mig längre. Oj, nu ringde det på dörren. Nu kommer Berit, det är hans fru. De bor inte ihop, nej, de har varsin lägenhet för att inte utplåna varandra mentalt. Det är så modernt och det är inte klokt. Hej Gösta. Hej Berit. Jag har samköpt våra hemdatorer och fått fram dagens program. Ja, vad roligt. Mm. Först så ska vi umgås en stund så vi inte får för lite av varandra. Mm. Sen går jag hem till mig så vi inte får för mycket av varandra. Ja, det är klart. Då ser du på tv. Alltså, vad då för program? Humorprogram, så du blir på gott humör. Ja, är det pålagda skratt? Varför frågar du det? Annars vet jag inte var jag ska skratta någonstans. Ja, men du kan fråga mig, Gösta, så kan vi ju flabba ihop. Jo, då, det är pålagda skratt. Ja, vad skönt. En gång skrattade jag på fel ställe. Det var så hemskt pinsamt. Jag höll på att bli vräkt för jag störde så hemskt. Ja, under tiden som du skrattar då så ser jag på Dallas. Ja, skojigt. 587 avsnittet. Och sen ikväll så kommer du hem till mig. Jaha, blir det sex och sånt ikväll? Inte ikväll. Behöver jag inte sova middag idag? Då börjar vi väl umgås lite då. Vi ska lyssna på musik och träna tillsammans idag. Men det måste vara varsin musik och varsitt träningsprogram så vi inte suddar ut varandras personligheter, vet du. Ja, ja, det är klart. Mm. Mycket att hålla reda på hela tiden. Kommer det musik här då? Direkt ur overallen som vanligt. Samma. Ja, ja. Gösta, varför finner du dig i detta? Prata med mig så hittar vi på något annat. Vad som helst. Gösta. Du kan inte hålla på och säga, Gösta, du ser ju löjligt det ser ut. Vi kan ju spela Monopol tillsammans, eller leka med Lego, eller starta en cirkus, eller rida på brinnande giraffer, eller anmäl dig till Bell och Boom. Bara det händer något, Gösta. Nej, han hör mig inte. Det är lönlöst. Jag ger upp. Hör du det, Gösta? Jag ger upp. Nej, ni måste jag nu gå så du inte börjar reta dig på mig. Jag skyndar dig. Jag måste bara bekänna en sak först. Vadå? Min hemdator har varit ihop med en annan hemdator. De ska ha chips tillsammans. Betyder det att det är slut mellan oss, Berit? Vi ska tala om det, min dator och jag. Det viktigaste är att din dator inte blir ledsen. Det tycker jag också. Vad skönt att vi är överens. Hej, Berit. Hej, Gösta. Gösta, nu orkar inte jag mer. Jag rymmer. Jag kan inte vara i detta huvud längre. Nu sticker jag, Gösta. Hej med dig. Åh, vad skönt. Äntligen fri. Hej, bra Gösta. Hur mår du? Detta är din hjärna. Jag har rymt. Nu kan du bli boxare utan att det gör något. Vill ni se en hjärna? Se på mig. Gösta, var ska du gå?
Ja, jag ska prata med min dator. Ja, men du kan prata med mig. Skit i den jädra datorn. Nej, det är så krångligt med hjärnor. Det finns inga knappar och ingen bildskärm på dem. Jag vet inte hur man gör med dem. Hjälp! Vänta lite, Gösta! Gösta! Hallå? Gösta! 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 Skit! Är det någon som vill ha en hjärna? Så gott som oanvänd. Det är bara en ägare. Nej. Jävla snobbar. Jag får väl omskola mig till kretskort då. Men jag gör det inte utan motstånd. Hej då! Rich! Nya grejer forsar fram varje sekund. Jag får inte lugn och ro en enda stund. Varför måste allt i allting ändras? I bordet slår jag näven och höjer rösten även. Jag vill ha det som det var, för nu är allting så förbryllande. Jag vill ha det som det var och inget nytt som kommer krillande. Jag vill ha det som det var, för allting nytt är så förbryllande. Jag står till
goa Viola. Ja, vad är det, Sven Styrbjörn? Vad sätter du här och sjunger för någon grann? Viola lilla. Jag sitter bara här och väntar på någon Sven Styrbjörn. Vågar man sig till att vara så fräck och fråga? Vem är det du sitter här och väntar på då? Viola lilla. Kan du gissa det, Sven Styrbjörn? Som du sitter här och väntar på. Är han väldigt snygg han? Eller är han ful? Viola lilla. Han är väldigt snygg. Då vet jag vem det är. Vem är det då? Ja, det är inte jag. Vad säger pappa med? Ja, jag tänkte att vi skulle ha lite picknick här, förstår du? Bara du och jag. För någonting. Viola lilla. Ja, men du vet la vad picknick är för något, Sven Styrbjörn. Är det sånt som pojkar och flickor gör med varandra på natten när lampan släcks? Det var ju otur. Ja, jag kommer att sätta här nu. Så jag kommer att sätta mig där, tycker du? Ja, välkommen. Jag får gå sakta här i kurvan. Så jag inte får sladd. Skutta mig. Det är ju en halv meter minst. Ja,
det får bli så här. Ja, det blir jättesnyggt. Ja, ja, som jag som alltid har trott att benen var lika långa bägge håll. Ja, delar de på de flesta? Ja, de håller mätt fel på mig. Ja, har de nog. Ja, vad grant det har blivit här i Glänta nu. Myrorna har fått ungar. Jag satt hemma och vände tillbaka svettremmen i mässa. Och då slog det mig att du kanske skulle bli glad om du fick blomma. Viola Lula. Tack, snälla gode. Ja, det är falukorv. Är han inte död? Vad fin det där var, Cecilia. Ja, den ska du ha länge. Så stod det att naturen skulle vara förstörd nu, år 3000. Nej. Så stod det att folk skulle åka i rymden i farkost. Jag blev så rädd. Jag blev så rädd. Jag blev så rädd så jag fick gå och klippa mig. Så hemskt det stod i boken som jag läste att det skulle bli. Och så blev det så här. Ja, alltså vilken tur. Och vilken tur vi hade, Viola lilla. Hör du musiken? Ja. Det är fogden som spelar. Ska jag sjunga för dig, tycker du? Sadel och nav. Ekrar och skydd, styre trampa djur och lås. Tour de la France, Giro d'Italia, Vättern runt, Stockholm, New York, eller bara till Borås. Var du än trampar fram, har du din lampa fram, och du har kondition som driver dynamo, så du ser vart du kör. Vilken hög ton det blev det. Ja, vi lägger oss ner lite istället så kan jag pilla på dig lite. Vad rör du i ansiktet? Är du dopad eller? Nej, det är jag inte. Det är jag jämt. Jag kör med blodbyte idag. Hästblod från Legolas. Och ändå kan du inte cykla ifrån oss. Vadå då? Legolas ska inte cykla alls. Har du provat anabola steroider också?
Ja, men då blev jag så tjock så jag fick åka lastmoped. Jag känner kvinnliga könshormoner. Det är därför jag tycker om er allihopa. Grabbar, kommer vi aldrig fram till Sundsvall? Nej. Nej. Där var vi ju igår. Va? Hur var vi där igår? Oh. Ja, men herregud, det ligger ju en hel dag snett. Då får vi börja trampa undan här då. Herregud. Är du säker på att du har kommit rätt? Jag vet inte, men jag cyklar får jag se. Jag cyklar får jag se. Det är inte du som leder, va? Nej, det är det inte. Nej, för det gör jag. Det. Är du rädd för att få punktering? Nej, hur så? Du har ju reservdäcket på huvudet, slamskalle. Förut körde jag med manliga könshormoner. Men nu cyklar jag omkull hela tiden. Det blev så mycket hår i navet. Nu kommer jag ta den, Bertil! Grabbar, jag kom på en ganska lustig grej. Så hade vi cyklat åt andra hållet, då hade jag legat först nu. Nu, ska vi göra en utbrytning? Nej, det ska vi inte. Bara du och jag? Nej. Orkar du inte? Jo då, men jag vill inte. Har du fått mjölksyra? Varför frågar du det? Du kör ju fel fil. Du kör ju fel yoghurt. Nu är jag trött på det här. Jag vill ha rast. Ja, vi stannar lite. Titta vad fint det var här. Titta, där har de picknick. Och kolla, han har fått tag på en puma! Har du lagt upp ditt lopp?
orkestern.